Mannen! Vad gör man nu? Han åker på banan. Oh my god, vad snyggt det där var! Hej och välkomna ska det vara till ett sprillans nytt race här på min kanal. Hej gott folk! Hallå! Det här vilket är race vi har framför oss. The Art of Parkour 2. Gud. Jajamän. Tänk nu på att det finns hjul på den här. Vad fan var det där om? Ett julavsnitt. Ja, det skulle man. Vi skulle kunna spara ett avsnitt till jul. Ja. Mm-hmm. Den hade varit sjukt. Hur gör man då? Man ska trycka framåt. Försök inte din dumma hjälp. Sluta slippa mig då! Hallå grabbar! Jävla. Har ni kommit för att träffa mig eller? Nej, för att passera dig. Fan. Vad hände där? Ja, jävlar vad han skjuttade iväg, jag dör. Åh nej. Åh oh, gud, åh oh, nej, inte. Ja, den här bilen igen. Fan. Jag åkte ut. Nej! Ja, Paul ska klara sig då. Nej! Du gjorde en figga. Asbuss. Uff, det där var fucking nära dock. Ja. Jut! Fan vad man var tvungen att ta i för att komma över där. Jut! Ja, det här är dumt. Ja. Nu börjar det. Jut! Oh my god! Ofta du överlevde det också. Jag överlevde det. Raff. Tryck till han nu, Ficken. Tryck till han. Jag lovar dig, tryck till han, det kommer bli kul. Det kommer bli kul! Nej, kul. Nej. Nej, man måste ta det långsamt här. Ja! Ja! Lita på det, Polski! Got him! Got him good. Got him good, she good. Oh. Oh. Nej. Fan också! Fan är det här? Oh my god, vad snyggt det där var! Det där var så snyggt, gott om folk kom. Ah, så snyggt det var. Ni ska se, Polski, du måste lägga in. Det där var så snyggt. Klipp inte bort det, du snäll. Nice. Från att göra världens snyggaste sak till att fucking faila deluxe. Fan, vad dumt det där blev, Whippet. Så dumt det blev. Skit i den och kör bara. Men vad fan är det här? Jag kommer inte se över nu! Nu går det långsamt. Det är över nu. Alla... Det här är bara ångest. Kan jag ge dig ett tips här nu? Så ta det jävligt lugnt när ni är på den här delen här. Jävlans! Mm. Jävlans, är du 3 år eller? Jäv... Mannen, det är från Polski som ska slippa klippa. Just det. Nej, så ska vi tillbaks också. Nej. Jo, nej! Åh, oh, fan. Mannen. Piss! Fan, vad sur blev på det där. Kör på han. Jag kommer ingenstans. Åh, oh, gud. Hallå, så här. Vad fan? Nej.
polski pisspasta. Alltså, rav. Det där var inte mitt fel dock. Nu fick du den ändå. Åh. Åh. Åh gud. Nej, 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 nej. Det där var inte... Det där är... Det... Vänta, vänta. Ibland kan jag vara snäll. Du är väldigt snäll, säger vi Peter. Nej, du faktiskt inte. Jag vet inte om du ljuger. Oh. Vänta. Klipp det! Oh my god, vilken fucking bana. Oh my god. Jävla skit, jävla jävlar. Alltså det är så rövigt när man kommer en millimeter snitt. Hur hoppar man? L1. Jag vet inte vad de heter ju. L1. I heard stuff and things. L1. Fram, L1. Eller jävla röv, jävla åkt ut. Åh gud. Ah. Yes. Spelkäg. Oh. Spenatstuvning. Ja, men piss. Vänta bara tills ni ska wallrida med cykeln. Där har ni det. Jag har så ont i mina ögon och det svider. Jag är så hungrig också. Rav. Nej, hur? Nej. Jag tänkte sabba lite för dig där. Det blev ju röv allt. Mannen! Vad gör man nu? Han åker på banan. Vad är det för drifting shits? Kan du sluta slipstreama på mig? Men jag vill fatta köra om. Ja, det förstår jag. Fegkaka. Fegiskaka. Nej, gudars. Jag är kvar fortfarande där jag mötte er sist. Vart var det då? Jaha, där ja. Ja. Gud. Jag får för mig alltid att svänga lite för mycket. Jävla flyt du har på oss. Jävla flyt du har alltså. Ofta du nailade den dock. Nej. Hä? Hä? Nej, rav. Nej, ofta. Vad hände där? Du körde ju över den. Hur? Ja, nu börjar det. Spel lite bara. Åh fan nej. Man ska in med bollarna i mål. Nej! Alltid uppe. Ah, så ja.
Åh, gudars. Och så ligger jag på Skalman, Skalman, Skalman! Nu är jag vid cykeln. Aha! Åh, va? Va? What? Vänta, va? Hur ska... Jävlar, vad svår den där var att komma igenom. Nej. Den här var ju pure ångest. Ångest, ångest. Nej, ofta. Ja, jag tit, jag tit, tit. Tänder, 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 tänder! Shit, lords! Inte fort med cykeln! Rätt upp i fan... Åh, gud, det här kom ju... Men det var svår! Den var klurig, klurig, klurig. Klurig, klurig, klurig. Åh, oh, nej. Oh my god, eller? Oh my god, eller? Åh, oh, gud. Åh, oh, nej. Nej. Vadå? Herregud. Nej, men gudars. Nu då? Nej, men du driver. Aj, påsk! Nej, oh. Nej, vänta, va? Ska man tillbaks här sen då, antar jag? Förbannat. Jävlar, åkt ut. Man ska tillbaks där, okej. Okay. Vänta, va? Jag sög inte fast i väggen. Tiggen! Ja? Du lämnade! Nej! Vad hände? Var det en rage? Vad hände? Ja. Nej! Jag hörde som... Slipper ni vänta på mig sen när ni kommer in så jag DNF-ar och så vidare. Ja, det är roligt. Nej, Figgy. Figgy. Vad händer nu då? Jag... Fan, men Figgen! Ja, vad jag har gjort! Jag blir DNF nu, din dumme jävel! Worth it! Där hade jag nog klarat det dock, ifall jag inte hade vurpat. Fan det också! Det var inte enligt plan, men det blev väldigt roligt. Det var väl inte ens kul det där! Nu kör vi! Gott folk! Revanschen. Revanschen, Figge, nu. Jävlar. Nu du, Figge, nu ska du få den. Ta den. Jag kommer ragea vid cykeln också, säkert. Ja, förmodligen. Förmodligen. Det är ju... Det är ju trafik på. Jävla idioter. Jävla, jävla. Jag har träffat träd. Ofta du klämde dig igenom det. Nej, jag sitter fast. Nej, jag klarade det med fanen, men det var det sjukaste. Han har byggt upp en hel jävla värld där ute. Ja, jag tycker det är helt underbart. Det är så vackert, va? Jävla whippet soptunnor i min mage! Ja. Åh, nej. Oh. Idiot. Ja, det var dumt. Vad fan! Farav. Majsmacka med sylt. Han, jag tänkte precis, han har varit snål med waypoints tidigare. Du är dum i huvudet, vet du va? Man blir dekapiterad. Fy fan! Fy fan! Bäst, han har inte tänkt att precis säga till polska, men det var så jävla slowdown.
Jävlar. Nej! Fisse! Lulli lulli! Nej! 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 Alltså... Du slutar med dina jävla ljud. Åh, fy fan vad tur du har i pit. Tur! Du är ett as! Nej, nej. Jag vill inte sluta med mina ljud. Fan. Det är någon soundboard. Berätta mer om min tur nu, din jävla apa! Fan vad jag får börja om nu. Fan, fan. Ja, oh, han försökte det här svinet. Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag ska göra det. Jävla ubåt! Fan då! Oh, fuck. Snett. Snett. Det är inte fett att vara snett. Vad är det frågan om nu då? Oh my god! Jag vill bara säga att jag försökte göra en fuling där. Mm. Det gick bra. Är det? Ja, det gick bra. Oh, jävlar! Aj, aj, aj. Det är inte fett att vara snett. Skit i vad jag säger. Det... Wow! Nej, men du skämtar! Vart är figgen någonstans? Det är så jävla RNG med de jävla vågjävlarna. Polska... Ja. Men du, nej. Hur fan vad du är sneaky alltså. Oh my god. Nej. Tänk om du hade klarat den. Nu är det kört dock. De här är så jävligt svåra. Jävla svåra de är. Fan, jag åkte ut där. Fan också. Gud! Man är så jävla, man är så ansträngd för man är för fan för gammal för sånt här. Jävlar! Jag älskar att jag gjorde en sneaker förut och hoppade ner på den gröna platån. Ja. Och klarade det. Nej, var det? Nej. Nej, vippigt. Ofta. Oh. Balls! Balls, du! Oh. Nej, vad är det här om nu då? Vad ska vi nu då? Fan vad jag hatar sånt här. Fan vad jag hatar sånt här. Såklart! Missar jag på sista, du vet! Missar jag på sista! Fan vad jag hatar sånt här. Fan vad jag hatar sånt här. Och jag är så dum i huvudet. Jävla vad jag har tappat tid här nu. Det här är ju hemskt. Hemskt! Ni driver med mig! Snälla bo. Och kacka. Vad är det här för någon bana dock? Kakadua. Det är en underbar fågel. Ja, oh, det var en blåsning så in i helvete. I kid you not. Kid Rock. Det var en superblåsning. Ingen aning vart ni är just nu faktiskt. Nej, det...
Han blåser oss här framme. Rav, rav. Nej, Polsky, du har all världens tid att komma ikapp här, för jag tror att det här är en choke point. Mm. Jag hör bara plums. Jävlar. Åh! Oh! Ont i halsen, jag får detta. Detta. Piss! Jag kör ett race till. Kom igen, det blir kul. Avsluta dagen så här. Whippet, du är bara dum i ditt huvud nu. Och så jävla cykeln. Vart fan ska jag ens? Nej. Ja, men vad fan? Varför? Ja. Varför är det inte bara... Nej, inte igen. Inte igen, inte igen. Igen, vadå? Den här hela banan där det finns gömda hål. Ja. Åh, du driver! Jag kommer fick en älskar. Vart ska vi ens? Jag åkte fel. Rav, rav! Wow! Polsky, ditt jävla smuts. Jag åkte så jävla fel och Polsky sa ingenting. Nej, jag körde fel också. Din dumma jävla åkte efter dig som en jävla... Men apan jag är. Ja, du är en liten apa. Ompa, ompa, faller alla då. Nej. Sluta! Åh, gud. Vad fan ska jag någonstans nu då? Fucking Polsky vet vart han ska, men han säger ingenting. Du tappar vi dig! Du vet mycket väl vad det är. Nu ja. Nu ja. Ja, nu är det målet här också. Fan! Klipp där! Fan också att du vinner här. Det var orättvist, kan jag tycka. Ja, det ledde fan mestare. Det där var faktiskt jävligt orättvist. Oh. Men han har gjort så jävla sneaky det med alla andra. Så jag tänkte inte att det var så fucking straight forward. Att man skulle vara där uppe med fyra av fordon liksom. Nej. Gott om folk om! Jag ska ta min trasiga röst och tacka för mig. Tack för att ni kollade på det här videon. Polsky, glöm inte klipp bort. Klipp bort figgen helt och hållet. Gott om folk om! Glöm inte lämna en fet map. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens video. Så ses vi helt sonika där, eller hur figgen? Jajamensan! Jajamula! Ha det bra nu! Hej då! Hej då!